Tjena, tjena, bokobrar. Välkommen till ett helt nytt spel. Eller nej, det är inte ett helt nytt spel, utan vi har spelat det här förut på min kanal. Men vi ska spela lite PC Building Simulator. Jag har kört det förut på min kanal, men det fanns inte lika alls mycket uppdateringar och shit på den tiden. Så jag tänkte vi ska prova det idag och se vad vi tycker och tänker och se om jag fortfarande kan bygga datorer. Det var många år sedan sist jag byggde en dator. Men det bör nog sitta kvar i ryggmärgen, så skulle du kunna lämna fet tummen upp och prenumerera för all del om du är ny på kanalen. För nu kör vi igång. Yes, och här har vi då vår lilla, vad ska man kalla det, typ min lilla fabrik, min lilla workshop, min lilla Mudzu Colossal Clash CPU NB, jag vet inte fan. Okej, okay, Extreme, okay, jävla vad tavlor och grejer. Teams Red Hot Repairs, är det där mitt ställe heter? Okej, okay, nice. You must own 20%, okej, okay, man kan byta namn om man äger 25%. Nu ska vi börja här. Click to pick up, okej, okay, det är G. Albin som har problem med sin dator. Han har problem med att PC:n inte botar. Okej, okay, det är virus. Ja, då brukar man börja kolla typ RAM-minnena och se så att de funkar och allting. Och sen är det väl bara att kika på. Vi börjar med att koppla in och se om vi får några pip, så fina pipljud. Ska vi se, fan vad gjorde det här nu igen. Nej, vi kan inte starta den. Work on this PC. Yes. Plug in. Rip. Dup. Nej. Rip. Dup. Rip. Dup. Rip. Dup. Whip. Dup. Så, okej. Okay. Insert USB drive. Okej, okay. Vart har vi USB-stickan då? Pipping. Vad fan är pipping? Piping. Aha. Kan man hålla på? Okej. Okay. Ja, så jävlar. De har uppdaterat sen sist. Okej, okay. USB drive. In där. In där. Kan jag rotera kameran? Ja, det kan jag. Där. USB drive in. Now press P or power button. P. Okej. Okay. Nu ska vi se. Han säger att den inte startar. Varför säger han att den inte bootar? Ja, PC can boot to OS. Ja, det är lätt att efterklok. Okej, okay, nu ska vi se här. Install virus scanner. Okej. Okay. Add remote programs. Virus scanner. Installera den här kissen och se om man har någon schyssta virus på sin dator. Jag vet inte vad det här ska vara för operativsystem, men det ser ju inte ut som Windows i alla fall. Det ser ju som något Linux-inspirerat kissel. Okej, okay, nej. Jonas Reason Computer. Ja, okej. Okay. Restart. Alltså vilka ljud. Bim, bim, ba-bam, bam. Vi sitter med en kopp kaffe också, by the way. Vi ska inte bota BIOS. Okej, okay, virus scanner. Start scanning. Jävlar! Du, den här killen. Han håller inte koll på vad han surfar på internet. Nice. Är du klar nu, dator? Place in the delivery area. Okej, okay, kan man typ köra en fuling och bara plocka ur den skiten? Pick up. Okej, okay, nice. Man behöver inte koppla ur kameran. Okej, okay, delivery area. Det måste ju vara här. Place PC. Collect your reward. Great job, collect your payroll. Okej, okay, då ska vi gå in här. Jag gillar att de liksom har samma bakgrund som jag har på min dator. Det är en ganska cool liten så här. Pryl. För det här är ju den bakgrunden som jag har på min stationära. E-mails. Där var han. Collect reward. Nice. Good job. Och som sagt, alla spel går så här säkert i början tills man kommer in och får rutiner. Tills man liksom bara får till det här snitset. Discard. Discard. Okej. Okay. Bla bla bla. Utbildning. Jag fattar ingenting. Okej. Okay. Har vi något jobb eller någonting? Alltså, tutorial hade ju faktiskt uppskattat. Jag vet man bygger en dator, men jag fattar ingenting. Leave workshop. Here can end the day. End day. Jag hade ingen mer jobb, så vi får göra det. Okej. Okay. Loading screen simulator. Go to work. Då ska vi se. Har vi fått några schyssta mails? Yes, e-mail. Remove wires, clean out dust. Okej, okay, let's take it. Install en ny hårddisk. I take it. Ny GPU, I take it. Virus scan. Ja, fixans dator vet jag inte om jag kan kalla det, utan vi pillade in en USB-sticka och virussökte. För att han inte håller koll på vad fan han surfar på för någonting. Okej, okay, in transit, måste jag vänta till nästa dag då eller? Ready to boot. Har jag fått den nu eller? Nej. Could you look at my PC please? It's... In transit, jaha, okej. Okay. Alltså, jag fattar ingenting. Vi gör så här då, vi sover en gång till då.
Okej. Okay. Ja, vi måste alltså stå för två. Nu ska vi ha fått en jävla massa datorer här. Okej, okay, då ska vi se. Första här har vi PC can run replace graphics card. Vi tar den som går snabbast det först. Det är väl typ den. Och jävlar, usch. Kompis, ta hand om din dator, snälla. Snälla, det där, det, nej. Usch, cables. Nej, vi ska blåsa ur all dust. Compressed air. Install, compressed air. Nej, varför kan jag inte blåsa på? Aha, remove. Okej. Okay. Ta bort chassisidan då. Och ta bort chassisidan för att blåsa rent. Chassisidan, okej. Okay. Install. Nej, inte thermoplaced. Fan, händer ingenting för? Blow out dust. Hallå? Jag fattar ingenting. Compressed air. Det händer ju ingenting när jag blåser. Har han limmat fast dammen eller vad är frågan om? Compressed air. Nej, vi ska inte dra som sagt. Compressed air! Nu, jävlar, okej. Okay. Fattar ingenting, men nu funkar det i alla fall. Så, nu är den ren och fin. Tummen upp och så ska vi installera en USB-sticka här för han ville virussöka den, man. Alltså som sagt, kontroller och sånt, det lär man sig efter tidens gång. Så i början, så, men, alltså simulatorspel, de måste ha de mest konstiga kontrollerna som finns ibland alltså. Måste vara helt sanslöst. Så, power on, yes. Där, boom. Och så går vi in här, Omega System. Install virusen. Jag har bara ett bord att jobba på. Så, här kan jag, level 3, level 8, okej, okay, så level 3 får jag till bord att jobba på. Det är lite tråkigt att bara kan jobba på en dator i taget, men det är så det är. Den här, varför tog jag den här datorn först? Den tråkigaste. För den går snabbast. Omega, de tycker om den jävla Omega mjukvaran. Clean files, nice. Då ska vi se, är det någon mer? Är det någon mer? Nej. Incomplete case. Ja, jag ska väl montera en chassisida också. Är det på PC parts? Varför? Nej, jag har inte tagit bort någon PC cover, okej. Okay. Tänkte att det var jag som hade råkat gjort den när jag höll på min jävla tryckluft. Place in delivery area. Okej, okay, nice. Boom, boom. Den är done. Okej, okay, då går vi på nästa. Vad är det för någonting då? Det är han som vill ha ett annat grafikkort, va? PC can boot, replace graphics card, install Xi'an GeForce GTX 970 Gamer. Ska jag gå till min dator och beställa ett sånt då, eller? Shop, graphics card, Xi'an. Det måste ju vara en Kina-kopia. Jag har aldrig hört talas om det märket. 970 var de ville ha. Gamer, okej, okay, det finns två olika. Då får vi vara noggrann och kolla då. Vill han ha Excel? Nej, men han hade varit Gamer. Ja, men då kör vi på det här. 970 Gamer, boom. U-cart. Bye. Och då är det alltså delivery time på den där. Och när kommer den komma? Det är imorgon. Okej, okay, då kan vi ställa ner den här. För jag kan ändå inte göra någonting med den just nu. Install. Okej, okay, då måste vi beställa ännu mer grejer. Vad fan? Vart har vi det då? Storage. 500 gigabyte vill han ha. Det är den, va? Den var inte dyr. 500 spänn i och för sig. Nej, det är inte så dyrt alltså. En dag. Gott dork. Yes, my parts is here. Då ska vi se. Då ställer vi upp den här fina datorn. Och här har vi collect the delivery. Okej, okay, då ska vi se. Remove side panel. GPU. Nu måste vi ta bort den här plåten. PCI-låset. Så där. Och sen vi MGPU. Installera en ny. Graphic cards. Okej, okay, hans var trasigt. Då fattar jag. Jag tänkte bara, fan, ska han ha ett nytt eller ska han? Ska han bara uppgradera, men det kunde han inte. Och så ska vi på med chassisidan och så ska vi prova att bota den. I och för sig så brukar man aldrig sätta i chassisidan innan man provar att bota. Men vi kör på den. Install. För att se om den kan bota, då behöver vi bara stoppa i strömsladden, I guess. I och för sig, då vet jag inte om den kan bota. Nej, in med dig också. Den botar, nice. Jag hörde ljudet. Inte den där klar eller? Jo. Och den är klar. Den är klar. Okej, då ska vi bygga upp den här också. Och han vill ha mer hårddiskutrymme. Okej. Öppnar vi upp den här då. Jag hade önskat att man kunde typ kolla runt med WASD istället. Det hade varit jävligt smidigare. Det här är inte. Då ska vi se vart fan har han.
Har han de här under eller? Tänker vart han har placerat sina hårddiskar. Det där. Install. Storage. Där. Vad måste jag ta bort för att... Måste jag ta bort bakpanelen för att kunna montera en hårddisk? Dude. Lyxmannen alltså. Och så kan jag montera i den där. Där. Så, så. Close bay. Install. Vilken är det som är bakpanelen? Det var inte den. Aj, skitsamma. Missing cables. Men kan man inte avbryta den här monteringen? Nej. Install. Men hallå. Vad är det för kablar han saknar då? Jaha, PCI. Vad som gör så här? Cable. Ah, okej. Okay. Skiter i vilken port jag stoppar in det. Jag bara stoppar in. Install nu, okej. Okay. Ja, men som sagt, jag lär mig fortfarande. Jag gick inte igenom någon tutorial som jag inte brukar göra. Tutorials är för... Men jag måste fortfarande ta bort den här. Måste jag. Install. Där. Där, så. Så på med chassisida. Fan, det här var avancerat alltså. Cable. I med dig. Displayport. PCU. Power on. För man behövde inte montera alla. Behövde inte montera det en bord för. No keyboard. Jo, tydligen. Startar vi om då. Botar den nu då. Nej, vänta. Vad stod det? Men vad fan. Det stod någonting när jag startade den. Jag är för hetsig alltså. Cable. Nu trycker jag på alla möjliga klappar här. Hallå. Så och sen så. Power on. Nej, det står bara till. Fan vad jag krånglar. Delivery area. Så. Och så ska vi leverera alla de här. Jag hoppas på att vi får bra med XP och grejer här. Collect. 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 Vi gick upp i level 2. New parts available. Okej, okay, nice. Level up. Jävlar. De lossar upp mycket grejer alltså. Yes, och det får faktiskt vara allt för den här videon. Om du tyckte om det såg, för absolut inte glöm att skriva på gilla-knappen. Dela, prenumerera och allt sånt, friends. Hörs vi i nästa video här på min kanal. Tack och hej, Lerpstay. Booyah!